Så, då vill jag räkna ytterligare ett exempel på en kastparabel. Den här gången så är det en kulstötare som stöter iväg kulan med en begynnelsehastighet på 7,5 meter per sekund. Han gör det med en vinkel som är 40 grader riktad mot horisontalplanet. Sådär. Och det som är nytt här är att kulan lämnar 1,75 meter över markytan. Som vanligt ska vi bortse från luftmotstånd. Det som jag då gör, tänker jag, man kan göra på olika sätt, men jag väljer att sätta origo där kulan lämnar marken. Så det vill säga att marknivån här där han kommer ner sen, den befinner sig på minus 1,75 meter. Så det är höjden där. Och det kommer att så småningom kunna få lite grann hjälp till oss. Men vi börjar som vanligt med att räkna ut de olika hastigheterna som vi känner till. Därför att här har vi en vinkel som var 40 grader. Och vi hade en hastighetsvektor här som var 7,5 meter per sekund. Och vi har de två hastigheterna som jag vill ha reda på, VY och VX. Och då vet jag att VY kan jag då beskriva så som 7,50 gånger sinus för vinkeln 40 grader. Och slår vi det där på räknaren så blir det ungefär 4,82 meter per sekund. Hastigheten i x-led. Tittar vi på triangeln igen, närliggande och hypotenusa, så får vi att det är kosinus. Så 7,50 gånger kosinus för 40 grader. Och den hastigheten i x-led är då ungefär 5,75 meter per sekund. Så vi ritar in de sakerna som vi har. Jag ska hitta en linjal också. Så hastigheten i x-led, den är hela tiden 5,75 meter per sekund. Under hela kastets gång. Och kastet ser vi att det varar ju ända dit. För det är först där som kulan då har gått i backen. Så. Och vi vet att det här är ju då en VT-diagram, så att jag får att sträckan i x-led kan jag då beskriva så som 5,75 meter per sekund multiplicerat med tiden som för oss ännu är okänd. Nästa graf, VY-grafen, och då ska vi se här, kommer ju vara som så att vi startar här på 4,82 meter per sekund. Efter halva kastet så kommer den att vara 0. Ja, eller strax innan halva kastet, eftersom där den har sin högsta punkt. Och sedan så kommer den att när kulan passerar 1,75 meters nivån så kommer den att vara 4,82 meter per sekund kvadrat. Eller förlåt, 4,82 meter per sekund. Och så kommer den att under en liten bit fortsätta då, eftersom den ska falla ytterligare 1,75 meter. Så sluthastigheten kommer att vara lägre än minus 4,82. Vi ser att den här lilla delen som bryter symmetrin, det är den extra delen, så det är sträckan i y-led. Där måste då vara 1,75 meter. Arean för det här parallellogrammet. Och den här vet vi att det är en accelererad rörelse med vanliga tyngdfaktorn som accelererande kraft, så att lutning på den här är då minus G, minus 9,82. Så då har vi gjort vad vi nu behöver styra med för att vi ska kunna beräkna de här sakerna som jag vill ha. Det vill säga, hur lång tid tar det innan kulan träffar marken? A. Ja, då får vi titta. Vad är det för någonting som gäller när kulan träffar marken? Ja, det är att sträckan i y-led kommer att vara minus 1,75 meter. Sträckan i y-led är lika med minus 1,75. Och sträckan i y-led vet vi att den kan vi beskriva så som V0t plus AT2 delat på 2. Vi sätter ihop de där två och beräknar ut vid vilken tidpunkt som den då är minus 1,75. Det vill säga, det blir följande. Minus 1,75
är lika med V0 t och hastigheten i y-led var 4,82 gånger tiden plus acceleration tid kvadrat genom 2 och accelerationen är ju minus 9,82 och den delat på 2 så då tar vi det så som minus 4,91 t kvadrat. Det här är ju en typisk andragradsekvation, så löser vi den där så efter några steg här så kommer vi fram till att den första tidpunkten där detta kommer att ske är minus 0,28 sekunder och den andra tiden T2 är 1,26 sekunder. Och då säger vi som så här att minustid, det har vi ju ingen negativ tid, så den där lösningen är en skräplösning som kommer fram. Fast egentligen inte, därför att tittar vi på det grafiskt så är det ju 2 tillfällen som den här skulle kunna vara på minus 1,75. Det vill säga att om det här kastet skulle ha skett från marknivå så skulle det ha skett 0,28 sekunder tidigare. Men det är ju inte viktigt i detta fallet. Så då har vi tiden till 1,26 sekunder. Det vill säga att jag är färdig för att göra min längd. För längden är ju då sträckan i x-led. Det vill säga hastigheten i x-led gånger tiden. Så b-längden är då sträckan i x-led som är hastigheten i x-led multiplicerat med tiden. För den sker med konstant fart. Det vill säga sträckan i x-led är då hastigheten 5,75 meter per sekund. Multiplicerat med tiden 1,26 sekunder. Slår vi det där så får vi att det blir 7,25 meter. Tack!